På bilden här så är det fyra personer som bäddar madrasser utlagda i Fässbergs församlingshem som ligger i Mölndal. Och det är september 2015 och engagemanget för flyktingar är stort i Sverige. Några veckor innan bilden tas så har socialtjänsten hört av sig till mig och undrat om vi skulle kunna ordna boende för ensamkommande flyktingbarn. Och läget är akut. Så innan jag ens har hunnit ringa tillbaka och säga någonting så står det en förtroendevald politiker i TV4 och säger att vi har bett kyrkan om hjälp. Det var lite svårt att veta vad jag skulle göra då. Men efter att jag får telefonsamtalet så är det ändå så att ett par veckor efter det så har vi kommit överens med kommunen om att ja, ni skulle kunna öppna ett transitboende i en av våra lokaler. Och det var öppet 2 gånger den hösten. Och någonstans mellan 20 och 30 unga killar bodde då i... Det blev inte i det här rummet där åt dem, utan de bodde faktiskt i vårt andaktsrum som såg ut som någon sorts jättestor sovsal med konfirmander. De bodde ihop allihopa, otroligt märkligt, under våra ikoner och krucifix och alltihopa. Det var inte många kristna där, kan jag säga. Den där hösten så tog också Jonas kontakt med mig och sa, skulle ni kunna tänka att vara med i ett projekt om välfärd och kyrka? Och det kom vi på att det vore nog väldigt bra att svara ja på den frågan. För då skulle vi kunna få tänka efter, vad är det som händer just nu? Och vad förde det här med oss? Så att det gjorde vi. Och jag tänker att det har mycket, det där projektet har mycket med trovärdig kyrka att göra. Och det har fört med sig massa goda saker. Vi är precis i slutet på projektet som ska avrapporteras i april. Men inte minst så har ju jag fått stor möjlighet att fundera på vad hände den där hösten? Vad ligger bakom en kommunal tjänstemans idé att ringa kyrkoherden? Hur kommer det sig att inte ett gäng politiker i det läget blir lite nervösa? Ska man verkligen fråga kyrkan? Varför svarade jag ja? Och hur kom det sig att ingen enda i kyrkorådet hörde av sig och tyckte att det var en dålig idé? Frågorna är många, många fler än svaren. Men det är uppenbart att det bland politiker och tjänstemän i Mölndal där och då fanns en tilltro till kyrkan. En föreställning om att det här var ett projekt som kyrkan skulle kunna svara ja på. Också att vi hade någon form av handlingskraft att möta upp det behov som fanns. Och hur kommer det sig? Jonas och Stig Linde har varit runt och frågat. Det är lite obekvämt att inse att ett av svaren är ju att man litade på mig. Det fanns en tilltro till att jag var känd av de här personerna. Kyrkoherden som person spelade ganska stor roll för att de skulle fråga. Den aktuella chefen hade också goda erfarenheter av Svenska kyrkan på en annan ort där man hade gjort ett socialt projekt. Det spelade säkert också stor roll. Man talar om att kyrkan har en värdegrund i ganska vaga ordalag, men det är ett ord som används. Och jag skulle också säga att baserat på mina egna möten med politiker och tjänstemän så finns det en positiv förväntan på kyrkan att vi ska verka för det goda i liksom, lokalsamhället. Att vi ska bry oss om sociala frågor. Och kanske tänker jag att det där förtroendet är grundat i allt det vardagliga som vi gör varenda dag. Vi har vår öppna förskola, vi firar gudstjänst varenda söndag i ur och skur. Kören övar, allt det som bara pågår. Kanske är det det som skapar förtroendet. Men jag själv då? Varför svarade jag ja? Ska jag vara ärlig så vet jag faktiskt inte. Det är svårt att veta varför jag sa ja så där direkt. Men jag kan konstatera att enigheten bakom mig var total. Och många har svarat på när Jonas har frågat dem att
men vissa frågor kan man inte svara nej på, säger en del förtroendevalda. Många var otroligt stolta över att tillhöra Svenska kyrkan i Mölndal den där hösten. Äntligen, var det flera som sa, gör kyrkan vad hon ska. Man uppfattade mig som en oerhört handlingskraftig person, trovärdig, som sa bra saker, självklar. Och att läsa det där i skrift och minnas hur det var på riktigt, det är oerhört märkligt, kan jag säga er. Det var inte glasklart i mig själv. Jag var oerhört osäker på om jag skulle kunna lösa uppgiften. Och det är också så, vilket är väldigt intressant, att mitt ja till Mölndals kommun kom ju att följas av ganska många andra nej. När Migrationsverket ringde några veckor senare. Nej, liksom. Jag hade händerna fulla. Det fanns massa saker som vi verkligen inte kunde göra också när liksom, enskilda individer hörde av sig. Och i forskningsrapporten så ges det här, mitt ja och mitt nej, en oerhört intressant teologisk tolkning som jag verkligen inte skulle ha kunnat prestera då. Utan jag tror att det är du, Jonas, som har tänkt ut den. Och den är otroligt bra och jag tror att vi behöver ha med oss den. Inkarnationen, Guds människoblivande, det innebär en begränsning i rum och tid. Den begränsningen öppnar för handling, för Guds handling i världen. Och det där mönstret känner vi också igen i döden på korset, eller hur? Den ultimata begränsningen, döden som öppnar för uppståndelsen. Jag skulle aldrig kunna sagt det där och då, men visst är det så att ett ja och många nej, de hör ihop. Vi kan inte göra allt på en och samma gång. Och för mig så handlade allt mer det här med trovärdighet om att vara trogen sitt sammanhang och sin plats. Det är i Mölndal och Kållered som jag är satt att leda. Det begränsar verkligen. Men det är också det som öppnar upp för handling. Det finns en konkret plats. Det bor människor där. Det rör sig människor hela tiden. Och det är där, här och nu, som evangeliet ska förkunnas och förkroppsligas, tänker jag. För mig hör trovärdighet, det hör samman med det liv vi lever. Och det är helt beroende av de där relationerna. Det är läskigt att inse att det spelar jättestor roll för de där politikerna att de känner mig eller inte. Men det är så det är. Det är liksom i relationen som någonting händer. Både den här du och jag, men det är också oss som organisationer. Man känner till Svenska kyrkan. Jag tänker att kyrkans trovärdighet, det var delvis en förutsättning för att jag skulle få frågan. Den prövades genom vår förmåga att handla. Men den växte också. Precis som tron växte för många människor den där hösten. När man fick vara med att och agera. Inte minst genom att vi samlade in en massa kläder. Och det var väl inte det smartaste jag att jag har sagt i mitt liv, kan jag säga. Det här forskningsprojektet har visat på hur viktigt det är med en kyrka som handlar, tänker jag. Och det visar också hur extremt många handlingar som föregick det som hände på hösten och hur mycket som har hänt efteråt. Men det finns en annan del av det här projektet som för mig är precis lika viktig och som också handlar om trovärdighet. Och det handlar om maktlöshet. Vi har funnits på förvaret. Det är ett låst fängelse för människor som ska utvisas och som där man kanske inte kan genomföra utvisningar på en gång. Det har vi hållit på med i Kållered, som är en del av Mölndals pastorat, under otroligt lång tid. Många år. Just nu kanske ni kan föreställa er hur överfullt ett sånt där förvar är. De finns på 4 platser i Sverige. Om det handlar det här projektet också. Hur svårt det är att röra sig i en sån miljö. Hur svårt det är att hitta människor som vill vara frivilliga och besöka boenden
där människor ska utvisas och där chansen att få stanna är minimal. Det är lätt att hitta folk som vill vara språkvänner och lära dem som ska stanna. Det lyckas vi, men vem vill besöka de där som ska ut härifrån? Ja, maktlösheten, att vara kyrka som delar ångest handlar det här projektet om. Och jag har tänkt att det handlar om att vara en kyrka som försöker hålla sig vaken i ett seman i trädgård. Och i mitt eget sätt att tänka och kyrka och trovärdighet så är det här att orka vara vaken i ångesten, att dela maktlösheten. Det är precis lika viktigt som handlingen utåt. På mitt arbetsrum så finns det en tavla där det står ingen annan gud har sår. Och jag tänker att det är i dess närhet som jag försöker leda det här pastoratet. Att handla när så krävs. Men också att våga vara i det som inte löser sig på en gång. Det finns ett uppskruvat debattläge som argumenterar för vår uppgift just nu. Eller för mig så har det blivit så att jag argumenterar för att uppgiften är inte att höja debatttonen utan att föra dialog. Att arbeta för försoning. Också det kostade Jesus livet. Att vara en kyrka som känns vid sina sår och brister. Som säger att ibland går det fel. Det tänker jag också ha med trovärdighet att göra. Ja, så trovärdighet och tro handlar för mig om att leva i spänningen mellan att handla och att vara i maktlösheten. Att vara en kyrka som är på väg.